Fals och jag är Johansson i min trappa. Vad Fals? Vad gör herr Wackerholt i min trappa? Det är min trappa. För bövelen, Wackerholt. Sitter din fjolkfikus. Ta mig om du kan, din jävel. Utmaning antagen. Kyss min sko. Jag heter Leif. Nu. Två. Bagare. Och en smet. Hejsan, jag heter Leif. Jag heter 5 år gammal. Jag är singel. Och ni får jättegärna ringa mig på nummer 112. Två gånger. Så det blir... Jag har en kniv, Wackerholt. Jag ska döda dig. Stick around. بالعربي جيب المي بالتركي سوجاتير بالكرمانجي ابابنا الله يخلي افندينا تو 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 الله يخلي افندينا ورا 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 ورا